$10 with the crew. Ja. Det är ett bilspel där man... Ja. Är över hela världen online. Och just nu är jag här. Så det man har skrattat upp... Jag har skrattat upp det här. Det och lite där. Men vi får se vad som händer. Oj, här är jag. Okej, Alex. You ready? Let's go. Let's get your ink. Ah, go the first mission's on your map. Yeah. Oj. Yeah. Wow. Wow. Wow, jag tänkte köra lagligt. Man styr med piltangenter och det går inte att ändra på, så det är väldigt svårt att styra då. Jag brukar styra med musen och dubbel och sånt. Som det är alla sjuka spel och Minecraft och så. Jadav! Åh, oh, gud vad det snabbar! Vi går in på map. Vi rutar. Där är vi. Jag jobbar hit. Var ska vi åka in för? Vart ska vi någonstans? Här kan vi åka. Så, snabbfärd. Här ska jag köra lagligt. Det här är att köra lagligt. Polisen då. Jag vill närma polisen. Sen ska jag köra lagligt. Det här var så kul att jag sa. Det står min friskuren. Två busskuber bredvid varandra. Det var en ovanlig syn. Men... Tratt, men vad gör du då? Vad är det för fel? Jag sitter fast. Jag kan ju bara
åka iväg därifrån. Jag skulle inte somna ut så mycket. Jag åker till Las Vegas. Oj! Vad åt jag något där? Det är inget vatten här i alla fall, så det är typ en öken här. Man kan bara i öknen. Där är en stad. Jag är lite hes och hostig. Jag är ganska sjuk. I det där rampstället. Hej fågel! Det är ett rampställe. Det är lite, oj. Why? Jag tänkte säga. Va? Det är så aj. YOLO! Var det? Yes! Det här, aj. Hello! Nu du. Aj. Shit. Jag kan köra med Xbox-kontroll. Men vad är det för fel? Jag kan styra med både Xbox-kontroll och så här. Det var nice. Det är ett dataspel. Fast jag kan styra med Xbox-kontroll. Det går att styra med Xbox också, men det går att spela på Xbox och PS4. Jag har haft det här på PS4. En demo. Men nu har jag på riktigt. Men alltså... Oh yeah. Kan jag? Hurra! Oj, vad gör jag? Åh! Schlabblem! Nej, vänta. Så åker vi runt. Det är jag som missar den. Vi backar och åker fram igen. Tänk åka i den vänta. Jag kommer upp här. Va? Men hur kommer man upp dit då? Jag kommer inte ens upp på första. Kanske andra sidan. Ja då.
Jag är sjuk i huvudet eller är det något fel på detta spelet? Det är något fel på detta spelet. Wee! Överallt man kan se där kan man bara. En osynlig vägg. Det var en konstig film. Åh, kommer upp på första. Men man kommer inte upp på andra. Nu kan jag köra upp där. Här. Åh. Skrabben. Oj, vad jag flög. Titt på skrabben. Jävlar, det är svårt. Det är lite rätt då. Oj. Det är typ inga växter här ute. Oj. Marken är bara sten. Fortsatt sten. Vad är det? Aha, gräs. Fåglar. Har jag polisen efter mig? Är den ovanför mig? Var är polisen? Va? Ja, polishelikopter. Är det bara jag eller börjar det regna nu? På ett sånt här torrt ställe. Det börjar vara det. Det är en polishelikopter ovanför. Va? Polisbilar? Eller? Var är alla polisbilar då? På kartan är det en helikopter. Ja, jag åker till staden. Det blir säkert bra. Är det där polisflygplan? Tror ni det? Där uppe. Kanske inte bra. Det är bra att det regnar på ett sånt här torrt ställe. Det är liksom för torrt. Torrt.
tar ett tort. Lång tid du skulle knåta på tystaren. Oj, va? Stockar, när är det stockar? Jag ska in och jaga den polisen. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ma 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 ma. Oj. Varsågod. Present för mig. Vi ska få en puss i rumpan. Du ska vi inte krossa. Det här fina huset ska få sin skull. Den här bilen ska få en kollega. De här människorna förtjänar ett bättre liv. Den här bilen är så fri. Den får en stopp på sig. Den här människan är så fri. Den här bilen. Den här människan, den är finast. Hej! Åh, det är samma bil igen. Den här husbilen förtjänar ett bättre liv. Utan mig. Det rinner i mina ögon, jag vet inte varför. Det bara rinner liksom. Åh, jag tappade en sån här seriespelare. Vilken panda. Jag synder allt här. Ja, det kan bryta sig. Vilken. Vad är du? Den här gruppen med människor ska få. Han bara vände. Varsågod. Okej. Jag har högsta kvalitet på detta. Eller jag har högsta kvalitet på alla spel. Slabben. Oj, vad hände? Det är fel. Men vad är hela friden? Jag kör in här. Stick inte iväg då. Jag åker lite längre in i staden för att polisen ska komma. Ja.
gör man? And 911 call signs a vehicle driving erratically. All patrols be on alert. We read you. Ja. Jag jagar av polisen, la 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 la. Jagad av polisen, jagad av polisen, jagad av polisen. Nej, flytta på er! Rattan! Titta, jag jagar av polisen! Shit, det är en polis bredvid mig! Han försöker knucka in mig! Jag bryr mig inte. Men flytta på dig, snälla bil. Fina bil. Kan jag köra in mig? Det kunde jag. Jag kan ta polisen, det är så coolt. Rollar vi? Oh, no! Jag har flytt från polisen. Jag vill ju inte det. Jag vill ju inte fly från alla personer. Ja, tack för att ni har tittat. Om ni tittar om den här videon, tumma upp och lämna en kommentar. Och prenumerera såklart om ni inte redan.